Jag fick telefon från brorsan att det var illa ställt med morsan, och han tyckte att jag skulle skynda mig hem. Jag tog planet ifrån Rio samma morgon klockan 10 och var hemma kvällen efter 4:45. När jag såg min gamla mamma grät jag tårar och jag stamma. Hon försökte le och ville hålla min hand. Doktorn sa att det hänt vid busstationen, när hon hämtat folkpensionen slogs hon ned av tvenne modiga män. Att de sen fick några dagar i buren lär inte bota skallfrakturen, och de lär redan var i farten igen. Är det sant att knarktrafiken har förgiftat politiken och att statsråd och polis har tvätt i dess byk, och att härvan bara växer? Mr. Y och Mr. X är ej de enda bovarna som borde ha stryk. Att vår invandringsminister har fått tips av antikrist här och släpper in de gangsters andra länder kör ut. Att fascismen gror i våra parker i takt med terror, våld och knark, är att säkerhet och trygghet börjar ta slut. Att ingen vill ta ansvar mer för knogen man lägger ner, nu rostar plogen, så här var inte Sverige funtat förut. Kära svenskar, vad blev av er? Det finns schyssta jugoslaver liksom greker och turkar här i vår handelsbord. Men mitt i bidragskarusellen står nu jättedamen Ellen, moder Svea, och bligar dumt som en plundrad kommun. Det som ligger dig i fatet är allt världs förbättrar pratet, med dina egna ungar sprattlar i maffians nät. Och de knarkar, svina ner och skäl, våra gamla sparkar dem ihjäl. Vad i helvete, moder Svea, har du ställt till? Det är politiker som dig förrådde och mediasyniker som sådde kaos, får dig att verka helt imbecill. Röm dum till, röm dum till, de lurar dig så mycket de vill.